kliva utan bestäm bara vänster. Kom här väl. Nej, sitta här väl. Bra, Emil! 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 B
till. Jag fyller. Ja, så du. Kom igen, kom med. Nej, Emil, kom igen. Mål! Jag var borta! Helvete! Härligt, Emil! Det går! Ja, det är bra. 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 Ja, det är bra.
Ja! Ja! Nej! Jag drabbar! Ja! Ryggen! Ryggen! Ja, ja! Hela vägen här inne! Ja, ja, ja! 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 Ja, Ja, bra.
Ja! Ja! Bra i sig! Bra fart! Hur kallar det? Bra! Nu är det mitten! Ja, hon för framåt, blå nu! Ja, lyckas! Ja. Bra, nu! Akta dig! Ja, hela vägen med Emil! In igen! Bra, Emil! Sköt, Amur! Vad lyckas! Emil, här! Marcus! Det är bara Hampus Lukas med någon annan. Kommer du hitta dig? Sätta dig, jag tryck! Ja, Henning! Det är bra, Lukas! Vänta, Henning! Kom in! Ja! Åh, vi går på plötsligt! Lukas! Hampus! Ja, vänta! Det är bra! Full fart, grabbar! Kör!
Andri! Jättebra! Jättebra! Bra grabbar! Du får fan hitta! Före stöd! Bra! Här ute Gunnar, här ute Gunnar. Vänd dig! Ta med Isak! Ta med! Men grabbar, låt oss! Ta med! Ja! Jag vill sluta mål! Jag kommer gärna lyckas! Ja! Okej. Kör på plätt! Axel! Måste! Kör ni, kör! Öppen med lömmar! Kom igen! Måste gå på första tillslagen nu ner! Det han gav det. Ja, det gör inget. Kom inte rätt. Driv! Ja!
Inte båda står bred. Då faller ut gas. Tack, tack, tack! Kom igen, Jens. Kom in lite i banan här. Niklas, jag kan spela lite till. Ja, men spela fram till. Ställ upp bara killar! Fortsätt! Kom in den! Ta tillbaka Stoffen! Vänd den! Vänd den, vänd den! Lukas! Möt den! Möt! Kalle med dig! Bra Lukas! Kalle! Gå Kalle, gå! Kalle! Kalle! Det får vi igen! Kalle! Gå Stoffe! Ja! Kör, kör, kör! Axel! Axel igen! Fortsätt Luka! Upp! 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 Känn Kalle! Kalle! Elvan, jag Henning, där är du med på. Kalle, kan ni göra kvar där då? Filip, stå kvar! Ja, jobba, jobba! Ja, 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 ja! Bra, kom lite till. Kom, Lukas, plocka upp. Lukas, se hos Lukas! Lukas, Kom igen, kämpa!
kommer längre, jag tar lite. Val. Vi ska med anpass. Kalle, vänster! Kom över lite, vänster, Kalle! Slut då, jag orkar inte springa någonting. Kasta mig! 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 Kasta mig!
Jag håller ni med. Två stycken. Stopp! Du får hålla fast i situationen! De för ner! Jag sitter här! Jag håller till! Kom upp Kalle! Ja, det är bra! Om säger Kalle på allihop. Lyckas målvakt! Samuel! Vi dämmer lite! Bort trä, 16! Kom an! Han är Viktor. Upp och ner! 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 Up
Jag orkar inte springa 50 gånger. Lugn, lugn, lugn. Ja, Jakob.
Kom igen, Stoffe! Kör själv! Ja! Vad är det för pass att det var? Kör upp här! Ja! Jo, jag ska göra det! Idiot! Ja, jag tar det. Jag ska göra det. Kom igen nu, de har jobbigt nu i vitt killar. Nu håller vi i bollen istället. Ja, vi får lite med under stånd. Victor finns. Victor finns. Upp med bollen. Bra boll! Ja, kör! Jag är på här nu! Ja. Mycket bra jobb, Jakob! Ja! Oj! Det är klart!